För solen strålar, natten flytt tillsammans med det heliga. Ja, Jesu ansikte ska se. Och prisa högt Herrens namn, vår Gud.
finns en sanning som befriar. Han är den som övervann. Fred har ett namn, namnet Jesus. Jesus, i honom har vi allt, allt i Jesus. Jesus, ropa ut hans namn, namnet Jesus. Jesus. Ökenmark fylls med liv. Han reser upp varje ruin. Allt som var gör han nytt. All fångenskap till frihet byts. För det finns en röst som skingrar mörkret. Finns ett ljus som bryter fram. Finns en sanning som befriar. Han är den som övervann. Fred har ett namn, namnet Jesus. Jesus, i honom har vi allt, allt i Jesus. Jesus, vi ropar ut hans namn, namnet Jesus. Jesus. Var boja bryts och faller av. Av skam och skuld finns inget kvar. Han ropar ut, allting är klart. Så faller av. Av skam och skuld finns inget kvar. Han ropar ut, allting är klart. Fred har ett namn, namnet Jesus. Jesus, i honom har vi allt, allt i Jesus. Jesus, ropa ut hans namn, namnet Jesus. Jesus. Ropa ut hans namn, namnet Jesus. Jesus. Ja, välkomna tillbaka. Här står jag med vår första predikant för kvällen och han heter Andreas Kuka. Välkommen Andreas. Tack så mycket. Guds välsignelse över dig Tackar. och budskapet som du bär på. Det kommer bli underbart. Ja, jag tror det. Det är en pastor från Bottnaryd, en pingstförsamling och en pappa för 2 underbara barn, gift för 9 år sedan och tjänar Herren. Många fantastiska vittnesbörd som jag hör på den här korta stunden pratat med dig. Du har så mycket du bär på och jag tror att du kommer bli välsignad. Så scenen är dit och berätta. Tala ut, var inte rädd. Det var det ordet som Paulus fick. Var inte rädd, utan tala och välsigna folket. I Amen. Jesu namn. Tack så mycket. Varsågod. Tack så mycket. Fantastiskt att få vara så här live för dig och tillsammans här. Att få dela Jesus. Frihet har ett namn är liksom temat för hela den här månaden. Och idag ska jag prata om frihet från självmordstankar. För jag själv gått med självmordstankar. Jag skulle vilja berätta lite om hur man blir fri från självmordstankar. Är det möjligt? Går det?
måste man liksom... Finns det någon strategi? Då skulle jag berätta att det finns det. Det står så här i Bibeln att Jesus han gick runt och han pratade med människor, han berättade om Guds rike. Och så står det att han gick in till synagogan, det var platsen där man bad. Typ man gick till kyrkan och så gick han in där i synagogan och så står det att han såg en kvinna där. Och den här kvinnan, hon var krokryggig, hon kunde inte gå upprätt, utan hon hade liksom problem med sin rygg och krokryggig. Och så står det att hon har varit sjuk i 18 år. Och ingen hade kunnat hjälpa henne. Men när Jesus såg henne så fick han medlidande med henne och så sa han, kvinnan var fri från en sjukdom och så blev hon frisk. Hon kunde helt plötsligt stå upp och så började hon och tacka Gud för att hon var frisk efter 18 års tid. Och det spännande är här att Jesus såg henne. Många människor hade sett henne med sina ögon, men Jesus såg djupare, han såg hennes behov. Och på samma sätt är det med dig och mig. På samma sätt som Jesus såg den kvinnan i Bibeln så ser han dig. Han ser mig. Jag tänker på en kille som jag träffade uppe i Umeå. Vi var med några kompisar till mig, vi åkte upp till Umeå, det var en stor utställarmässa där. Och så stod jag och berättade om Jesus för människor, så kom det en kille. Och så sa han, men du vet, jag tror inte på Bibeln, jag tror inte på den här Bibeln som du predikar. Och liksom för att ditten och datten, och jag har sett på National Geographic att ja, i Egypten hade man inga slavar för det och så fram och tillbaka. Och så tänkte jag så här för mig själv, men du vet, om Jesus är på riktigt, då vill han ha med dig att göra. Och så började vi prata och så visade jag att även den här killen hade problem med sin rygg. Och så kunde jag då öppna Bibeln och läsa i Lukas kapitel 13 och vers 10 och framåt om den här kvinnan som hade problem med sin rygg. Och det spännande är att då kunde han liksom på något identifiera sig med henne, för han hade problem. Han kunde inte spela tennis, han hade väldigt ont och läkarna sa att det gick inte att operera. Och det var liksom några kotor som tryckte på någon nerv så han kunde få massage. Men det var inte så mycket mer än så, han kunde inte få någon hjälp. Och så sa men om Jesus är på riktigt så vill han röra vid dig. Och jag tror på Jesus och jag kan be för dig. Och efter ett tag, då vi pratade fram och tillbaka, han hade beklagat sig lite, så sa jag, du, kan inte jag få be för dig? Och när jag lägger handen på honom, för jag frågade, får jag lägga handen på din axel? Vi satt mitt emot varandra och så sa jag, i Jesu namn, smärta försvinn, i Jesu namn, bli frisk. Och liksom kotor i Jesu namn lägger jag på plats. Amen. Och så frågade jag honom, kan du känna efter nu? Och så börjar han att vrida och vända på sig. Och vad som händer då, det är att helt plötsligt ser den här förvånade minen. Jag har sett det några gånger. Han bara, och så får jag, har Jesus botat dig? Och sen så han säger fortfarande ingenting. Och ser jag det bara rinna tårar från hans ansikte. Och så ser man hur liksom han bara helt förändras. Och han börjar ropa ut. Killen som sa, jag tror inte på Bibeln. Killen som sa, jag tror inte liksom på det du pratar om. Helt plötsligt så ropar han ut. Tack Jesus! Tack Jesus! Tack Jesus! För vet du vad? Jesus, i Bibeln säger att Jesus är densamme igår, idag och i all evighet. Och på samma sätt som han rörde vid den killen där och då i Umeå, så kan han röra vid dig. På samma sätt som han såg den här kvinnan i Bibeln, så ser han dig ikväll där du är. Där du sitter, ligger eller står. Du kanske är sjuk i corona, men Jesus ser dig. På samma sätt som den här mannen i Umeå, Jesus han ser dig. Det står ett passage i Bibeln om Jesus han gick runt och så kom han närma sig staden Jerusalem. Och så står det att han börjar gråta. Och han börjar ropa och så säger han, Jerusalem, om bara du visste vad som ger dig verklig frid. Jerusalem, om du bara visste vad som ger dig verklig frid, men det är som bedolt för dina ögon. Det Jesus sa, det är som att ni är blinda, ni ser inte det, men jag kan ge verklig frid. Och på samma sätt är det när han kommer till din lägenhet, till ditt hus, till din stad, till din by. När Jesus kommer där så ropar han ut, om du bara visste vad som ger dig verklig frid.
Och han längtar så efter att du ska få uppleva det jag har fått uppleva. Att du ska få uppleva det som den här kvinnan i Bibeln fick uppleva. Att du ska få uppleva samma sak som den här killen i Umeå fick uppleva. Att Jesus var på riktigt. När jag frågade honom efteråt, vill du ta emot, vill du ha Jesus i ditt liv? Så sa han, ja, han har ju botat mig. Varför? Jo, men Jesus, han bryr sig. Och på samma sätt som när Jesus han föll igår till Jerusalem så såg han en 16-årig kille som gick med självmordstankar i Hässleholm i Skåne. När jag gick hem från festerna så bara hade jag full av ångest, full av självmordstankar. Och ett tillfälle så vet jag att jag pratade med min mamma. Vi bråkade lite och så sa jag, vill du att jag ska ta livet av mig eller? Och så var det precis som att alla de här självmordstankarna gick från huvudet ner i hjärtat. Och så blev det som en stor, bara blockerade hela mitt liv. Men precis då när jag började fundera på hur ska jag ta mitt liv, på vilket sätt och liksom, livet är meningslöst, så hade jag en kompis som heter Gustav. Och han tog med mig till kyrkan. Och där så fick jag träffa människor som, precis som här innan, sjöng om Jesus, pratade om Jesus. Och vet ni vad, det syntes att de kände Jesus. En del av ungdomarna bara lös. Jag tänkte, vad är det som de har som inte jag har? Och jag började komma till de här ungdomsgudstjänsterna. Och efter ett tag så bara, det är något som de har som inte jag har och jag längtar efter det. Om Jesus är på riktigt, om det är Jesus som gjort dem så här, så kanske han kan göra något med mitt liv. Jag mådde så dåligt. Men jag följde med på ett läger och på lägret så sjöng man om Jesus, man pratade om Jesus. Och på kvällen där sa jag till min kompis Gustav, du Gustav, vi måste bli frälsta. För det hade hört det här ordet frälst. Det betyder att man blir räddad, att man får en relation med Gud. Och Gustav är uppväxt i kyrkan. Jag vet inte om han var kristen eller inte kristen då, men vi gick fram till ungdomsledaren och sa, hur blir man frälst? Hur lär man känna Jesus? Och sa, om du tror att Gud själv kom ner till jorden, tog på sig vår synd på korset, att han dog med den synden i sin kropp, att han blev lagd i en grav och efter 3 dagar uppstod han igen så att vi kan få evigt liv. Om du tror på det, så säger Bibeln att då kan du bli en ny skapelse, då kan du bli frälst. Då kan du bli ett barn till Gud. För Bibeln säger att var och en som ropar på Jesu namn ska bli räddad. Så om du ropar Jesus, hjälp mig, rädda mig, jag tror på att du är på riktigt. Så jag visste inte hur jag skulle be. Jag hade gått konfirmation i Svenska kyrkan och där knäppte man händerna och bara liksom blundade. Så det gjorde jag också. Så han sa, jag kan be före och ska du be efter. Och så knäppte jag händerna och så blundade jag. Och så sa han Jesus och jag sa Jesus, jag välkomnar dig in i mitt liv. Jag välkomnar dig in i mitt liv. Tack för att du tog på dig alla mina synder. Förlåt mig för min synd. Och så bara, jag välkomnar dig in i mitt liv. Tack för att bli ett barn till dig. Och vet ni vad som hände då? Alla de här självmordstankarna, ångesten som jag bar på som ett lock över hela mitt liv. Jag blundade när jag kom ihåg det. Jag blundade och knäppte händerna. Det var mörkt i lokalen. Det var inte sådana fina lampor som lyser på mig nu. Utan det var liksom mörkt. Men ändå så när jag blundade så var det som att det var 2 strålkastarlampor. Som från en lastbil. Jag har en lampa som lyser. Om jag tittar upp i den så bländas jag lite. Men jag blev ännu mer bländad. För jag bara såg ljus bara strömma emot mig. Och jag fattade ingenting. Och så kände jag hur det här ljuset bara fyllde mig. Och jag blev fylld med en frid som jag inte känt innan. Och jag fattar inte vad det där var. Och så upptäckte jag att det är ju någon annan här än bara vi som är här. Så jag vet att jag berättade för min ungdomsledare, han berättade efteråt att jag hade dratt in honom i min garderob och så skakat honom och sagt, han var ju här, Gud var här. Och han har sagt, lugna ner dig, ja det är klart att han är här. Men för mig så var det inte självklart. För mig så var det inte liksom, självklart att Gud finns. Men jag fick uppleva någonting. Gud, han såg mig, han satte mig fri. Och på samma sätt som han såg mig som 16-åring självmordsbenägen och på väg att ta mitt liv, på samma sätt ser han dig där du sitter i din ångest och dina självmordstankar och han vill sätta dig fri ikväll. Han räddade mig. Jag kan stå här 21 år senare och säga, det håller än idag. Jesus är på riktigt. När Gud han valde att komma ner till jorden, när Jesus valde att komma ner till jorden så var det för att identifiera sig med dig och mig. För alla människor har syndat, säger Bibeln. Alla människor har gjort fel och därför har man också förlorat kontakten med Gud.
Men Jesus valde att leva det perfekta livet, ta på sig synderna på sig själv. För Bibeln säger att syndens, alltså konsekvensen av synden, konsekvensen av alla misstag, alla elaka saker vi gjort, alla negativa saker vi gjort, det är att vi dör. Men han själv valde att dö. Och så står det att han uppstod igen. Och han gör så att vi kan ha evigt liv. Att vi kan bli fullständigt rena på insidan. Jesus, han vill röra vid ditt liv. När Jesus hängde där på korset så står det att han sa: Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Och när han ser ut över Sverige så säger han: Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Du kan bli förlåten, min vän. Du kan bli förvandlad ikväll. Precis som det här temat frihet har ett namn. Det är namnet Jesus. Jesus kan sätta dig fri från ångest, ifrån sjukdom, ifrån synd, ifrån depression, ifrån skam. Om du går runt och bär på saker och du skäms över saker, så kan du faktiskt få bli befriad från det. För han vill komma med förlåtelse. Det står om en kvinna som var vid en vattenbrunn. Och det står att Jesus han kom till henne. Och så började han prata med henne. Det står så här i Johannes evangeliet. Så står det i vers kapitel 4. Så står det så här i vers 6. Där fanns Jakobs brunn. Jesus som var trött efter vandringen satte sig där vid brunnen. Det var omkring vid 6:e timmen. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa det till henne: ge mig lite att dricka. Hans lärjungar hade gått bort till staden för att köpa mat. Den samariska kvinnan sa det till honom: hur kan du som är jude be mig, en samarisk kvinna, om något att dricka? Judarna umgås nämligen inte med samarierna. Ni förstår, rasism och sånt var högst aktuellt då också. Men Jesus bröt alla de barriärerna. Och han började prata med folk som man inte skulle prata med. För han älskar alla människor, alla folk. Och så står det så här. Jesus svarade: om du känner till Guds gåva, vem det är som ber dig, ge mig lite att dricka. Då skulle du bett honom och han hade gett dig levande vatten. Hon sa: Herre, du har inte kruka och brunnen är djup. Så varifrån får du det levande vattnet? Är du större än vår far Jakob? Han gav oss brunnen och drack själv ur den. Likaså hans söner och boskap. Jesus svarade henne: den som dricker av det vattnet blir törstig igen, men den som dricker av det vatten som jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger ska bli en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa det till honom: Herre, ge mig det vattnet så jag slipper bli törstig och gå hit och hämta vatten. Och står han sa: gå och hämta din man och kom hit. Kvinnan svarade: jag har ingen man. Jesus sa det stämmer som du säger att du inte har någon man. 5 män har du haft och den du har nu är inte din man. Det är sant. Kvinnan sa det: Herre, jag förstår att du är en profet. Våra fäder har tillbett på det här berget och så vidare. Så står det om hur Jesus fortsatte prata med henne. Hon förstod att Jesus, han var någonting mer än en vanlig man. Han avslöjade hennes alla de mörkaste hemligheterna. Men så står det också om hur den här kvinnan sen efter mötet med Jesus förstår att han är ju Gud. Så hon springer ut och berättar för människor: Jesus, det var en profet, han berättade allting om mig. Och det står att hon blev fri, för han sa: gå och synda inte mer. Och så blev hon fri. Han förlät henne där och då. Jesus såg den kvinnan, han upprättade henne. Människor såg den kvinnan och de såg ner på henne, man spottade åt hennes håll. Men Jesus, han såg henne och han upprättade henne. Det är skillnad på att se någon och att se någon och göra något åt saken, eller hur? Det står en annan berättelse i Bibeln om hur en man som var förlamad, han låg vid ett ställe där man hade, det var ett vattendrag, och det stod där att om vattnet kom i rörelse så trodde man att det var änglar som rörde upp vattnet och den första som kom ner blev helad. Men problemet var att han kunde inte springa, han kunde inte gå, så alla med förkylning sprang in före honom. Någon som hostade till lite: just det, jag kan springa ner till vattnet. Och så han ju aldrig dit. Han hade ingen som kunde ta ner honom till vattnet. Och Jesus säger: vill du bli helad? Ja, men du förstår att jag har ingen som bär med mig till vattnet.
Och på samma sätt kan det vara med dig och mig. Du kanske känner, ja, men jag vill bli fri på insidan, men jag har ingen som kan befria mig. Jag vill berätta för dig idag, Jesus är den som kan befria dig. Och Jesus, han botar den här mannen. På samma sätt som Jesus såg den mannen, han började gå och hoppa och studsa. Jag var med en gång när vi var i Västafrika, Guinea, och vi sa det, vi bad för människor. Och så var det en man som också hade varit förlamad, han låg och tiggde. Och så bara se hur hela folkskaran började rösa bakåt och liksom, det blev tumult. Och helt plötsligt så kommer det fram en man. Det var mannen som tiggde i staden som alla kände till. Men Jesus hade sett honom i en skara av tusentals människor, såg han honom och han befriade honom. Ibland när vi är utomlands, jag har varit mycket i Bangladesh, så kan det ibland samlas hundratals och ibland flera tusen människor. Och vi berättar om Jesus precis som jag gör nu här till dig via tv och Facebook och YouTube. Så står vi inför människor. Och det som händer då, det är att vi berättar för människor. När vi ber för dem så blir de sjuka friska. Bland annat var det en kvinna som kom upp, hon hade haft en cancertumör i ryggen. Och den här tumören som hon kunde känna innan, den hade försvunnit. Och 2 månader senare fick vi bekräftat från läkare att det här var hon var hel. Hon jobbade som sjuksköterska. Och alla tester visade att hon var fullständigt fri från cancer. Och många berättade den kvällen om att hur de blivit helade. Och så mitt i den här 6 000 människor står det en kvinna. Hon heter Sarola. Sarola går första, andra och tredje kvällen. Och hon har problem med sina knän. Och hon känner, nej, det händer ingenting. Så när hon går hem efter tredje kvällen säger hon, Gud, varför botar du inte mig? Jesus, varför botar du inte mig? Och så berättar Sarola sen på vägen hem så fick hon se i en syn hur Jesus talar till henne. Hon sa det, jag såg Jesus hänga på korset. Han tittade på mig med kärleksfulla ögon. Och så sa han, min dotter, jag förlåter dig. Jag helar dig och upprättar dig. För hon hade precis innan sagt det, förlåt mig för mina synder, Jesus. Hon hade bara ropat ut, precis som Bibeln säger, den som ropar på Jesu namn ska bli räddad. Och Sarola berättar att hon fick uppleva hur Jesus han såg henne. Och hon kände att det blev så lätt på insidan. Och när jag kände efter så var jag också helad i min kropp. Han såg Sarola och på samma sätt så ser han dig ikväll. Han älskar dig så otroligt mycket. Jag har bjudit in flera vänner, släktingar och grannar. Om du tittar ikväll, du vet hur mycket det här betyder för mig. Om du inte har sagt ditt ja till Jesus, gör det ikväll. Han ser dig ikväll. Han har knackat så många gånger på din dörr. Ta emot honom ikväll. Bibeln säger att den sonen sätter fri, så den som Jesus sätter fri blir verkligen fri. Precis som jag som 16 blev befriad från självmordstankar, blev befriad från ångest, kan han sätta dig fri. Det kanske inte är ångest och självmordstankar som du går runt och bär på. Det kan vara andra saker. Saker som hänt dig, som andra människor har gjort mot dig. Så kan Jesus hela dig. För han vill hela både våra fysiska åkommor men också våra inre sår. Jag skulle vilja läsa om när Jesus hängde på korset. Det står så här i första Petrus brev, kapitel 2. Så står det så här i vers 21. Och det här talar först till de som är troende, men sen så kommer det här liksom om vad som hände. Och om du väljer att följa Jesus idag så gäller det här för dig också. Men det står, till detta ni kallade, Kristus leder ert ställe och efterlämnade ett exempel åt er för att ni ska följa i hans fotspår. Att leva ett självutgivande liv. Så står det så här, han hade inte begått någon synd och svek fanns inte i hans mun. När han blev hånad svarade han inte med hån, och när han fick lida svarade han inte med hot, utan han överlämnade sin sak åt honom som dömer rättvist. Han, Jesus, bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår är ni helade. Ni var som vilsna får, men har nu vänt om till era själars herde och vårdare. Om du är här, om du liksom tittar på det här ikväll, om du kanske tittar på det i efterhand,
Om du väljer att vända om till Jesus så kommer du också få en vårdare och en herde för din själ. Någon som hjälper dig rätt. Man pratar mycket i New Age-kretsar om en guider och sånt. Det är inte det handlar om. Det handlar om någon som vet hur ditt liv börjar. Han vet hur ditt liv slutar. Han vet precis vem du är. Han vet dina mörkaste hemligheter. Han vet din djupaste längtan. Han vill möta dig ikväll. Men du kan säga, vad innebär det för mig? Jo, det innebär att om du är vilsen så vill han leda dig rätt. Det innebär att om du är sjuk så kan han göra dig frisk. Det innebär att om du inte har frid så kan du få frid på insidan. Jesus ser dig på samma sätt som han såg mig, på samma sätt som han såg mannen i Umeå som jag berättade om tidigare, på samma sätt som han såg Sarola i Bangladesh, så ser han dig ikväll. Och om du väljer att ta emot honom så kommer du också bli fri. Och jag skulle vilja göra så här, att om du vill ta emot honom idag. Det var en kille som satt i vår soffa för några veckor sedan. Och han sa liksom det här, ja men måste man inte veta mer, måste man inte kunna mer? Så men vill du ta emot Jesus? Vill du följa honom? Ja, det vill jag. Då är det liksom, det är så enkelt. Är ni med? Det är så enkelt. Det är inte krångligare än så. För 2 år sedan när min dotter var 3 år gammal så var vi i Sri Lanka. Vi åkte mellan lite olika gudstjänster. Och så berättade vi vad vi skulle göra. Precis som vi gör här nu, berätta om Jesus. Och så hoppas vi och ber för att människor ska få ta emot det budskapet. Ta emot honom som frälsare. Och liksom, så kommer vi be för sjuka och vi tror att sjuka kommer bli friska. Så sa Agnes, min dotter då, och jag tror Agnes tittar ikväll, pappa älskar dig. Att hon sa, men jag vill också göra, det vill jag också göra. Så okej, vill du också be för sjuka? För det har han gjort innan. Nej, jag vill ta emot Jesus. Hon bad en bön och sa, Jesus förlåt mig för alla dumma saker jag gjort. Jag tar emot dig i mitt liv. På samma sätt kan du göra ikväll. Bibeln säger det att om man inte tar emot Jesus som ett barn så kan man inte komma in i himmelriket. Det är så enkelt. Man kan ta emot honom. Det kräver ingenting annat än att du säger ja tack. Förlåt mig för min synd. Tack för att du dog för min skull. Så om du sitter där hemma så skulle jag gärna vilja be med dig. Du kan göra precis som jag. Du kan knäppa dina händer och blunda om det känns naturligt för dig. Eller ska du fortsätta titta på mig. Och så kan jag hjälpa dig att be. Om jag ber först så lämnar jag ett litet utrymme för dig att be med dina egna ord, med din egen mun. Så ber vi bara tillsammans. Och efter att du har bett den här bönen så skulle jag vilja be dig, ring till vårt callcenter. Där sitter det 10 stycken personer som bara väntar på att ta emot ditt samtal. De kommer att skicka en bok till dig med liksom mer om liksom vad det kristna tron handlar om. Och liksom, så direkt efter att vi bettar så ring till dem. Men låt oss be tillsammans nu först. Om du vill vara med i den här bönen så be med mig. Jesus, jag tar emot dig i mitt liv. Förlåt mig för min synd. Tack Jesus för att jag får vara ett Guds barn. Hjälp mig att följa dig. Fyll mig med den helige ande. Jag vill följa dig alla dagar tills jag får möta dig i evighet. Amen. Om du bett den här bönen för allra första gången så vill jag bara säga grattis. Bibeln säger att du blir ett Guds barn och i så fall så är jag din storbror. Grattis! Vi finns många som bara vill hjälpa dig vidare. Ring callcenter. Och sen skulle jag också vilja uppmana dig. Om du har tagit det här beslutet, om du inte har en bibel till exempel, så prata med dem på callcenter så löser vi det. Vi skickar en bibel till dig. Och har du inte en församlingsgemenskap eller du känner inte till du kanske kom in av misstag någon som bjöd in dig och du knappt vet inte vem den personen är ens. Så vi hjälper dig gärna till en kristen kyrka där du kan lära dig mer om Jesus. Så häng på callcenter, ring. Och vi kommer att fortsätta under kvällen. Andreas Holm kommer att berätta mer om Jesus. Vi kommer att sjunga sånger. Vi kommer även be för dig som är sjuk i slutet. Så känner du någon som är sjuk, skicka dem till den här sändningen på ett eller annat sätt. Dela med dig. Gud välsigne dig.